Vi hade nog en ganska lyckad dag igår. Ja, det var mycket igår tycker jag. Så det var många på inom en kort tid. Ja. Och på graverande hastighetsöverträdelser. Ja, visst. Det var liksom inget... Det, jag kan säga att det här är kanske mer normalt att det, man får verkligen kämpa för att få. Ja, man får verkligen vänta in på spjuten. Du kanske inte ens är något spjut. Nej, men sen är det så att det brukar oftast komma skursvis, va? Så när det väl drar igång, då kommer de på löpande band. Häng på, vi provar. Han vet aldrig, han kan ju gasa på. Ja. Referenspunkt, gran. Är han inte upphakad? Nej, det blir han nog inte. Nu går det ju hänga på, för nu är vi civila. Bra. Tycker du det? Tycker inte jag. Tycker det är dåligt av. Jag håller 0,17.